Vi har ikke året Rosing Rasmussen fra Næstan, og Rosing, hva helt om dysten det? Jeg nøkt ved dysten det. Vi vinner vi, ja, som sagt, vi nøkker en 20 mål om mer enn til, og vi planer å komme vel fra Brian, og til alle jeg stykker igjen. Vi renner der nere i første halvdje, men så dette var det som nere etter i Ørum, så det kommer, jeg vet ikke, det kommer oppe. En lekk mindre fra støve i Ørum halvdje. Bergebarsen ganske ikke helt nøktende. Avtaler som var Gjørder Arndesten var der Hillnar? I Aldsparsen, ja, men ikke i Bergebarsen alt. Som sagt, ikke i Bergebarsen, men i fyra har jeg ikke alltid det Jack som skulle, men sedan har jeg ikke for konsentrasjonen, jeg synes. Ja, som sagt, det vunner vi nesten 11 mål. Det stolt å spille at man vinner sånn, ikke? Det alltid stolt å vinna, men ja, nu är vi säkra i finalen, så det är det som arbetar fram mot nu aldrig, mot finalen. Och det är ju alltid stolt att spela final. Rosing, nu det kommer i finalen och säkert i finalplatsen. Vad är det närmare uppgåva från nu av? Man spelar mer frukt till loppet? Nej, det har vi inte sagt. Vi skruvar mer upp nu, upp till finalen här, så att alla män är klara. Kanske vi för att spela några spelare, jag vet inte, det må vänja avgöra. Rosing, gå ut framme. Tusen tack för det.